Då har vi kommit till dagens sista stopp. Då är vi i Vagersta utanför Skultuna. Och jag sitter här med Elisabeth. Varför är du kandidat till kommunfullmäktige? För att det vore spännande att få vara med och jobba politiskt nu när jag inte längre jobbar kommunalt, vilket jag har gjort i en himla massa år. Så det är spännande för mig, och det är spännande just med Centerpartiet, för att det är ett parti som jag har haft någonstans i bakgrunden hela tiden. Nu är jag medlem. Nu har jag fått en medlemstidning, och den bekräftar ju faktiskt väldigt mycket av det jag sympatiserar med och tycker om. Bland annat står det den här: vi ska stå för tillit och medmänsklighet, för tydlighet och resultatfokus. Det där stämmer som hand i handske faktiskt. Sen är vägen dit som man kan resonera jättemycket om. Ska man börja prata om en faktisk fråga, så är det inte så lätt, eftersom det beror dels på vad får man för mandat. Får jag överhuvudtaget någon roll där jag kan driva en fråga? Eller kan jag, ja det kan jag, kan ju åtminstone påverka. Vad jag än gör så kan jag det. Och jag har mitt synsätt på livet och tillvaron, och den baserar sig verkligen på grundläggande värderingar. Humanism är den stora frågan som är allt för viktig för att försaka eller slarva med. Egoism är inte riktigt vad vi behöver idag i det här samhället. Nej, det ligger någonting i det. Men om du har möjlighet att påverka då, vilka frågor skulle du vilja rikta in dig på? Jag vill ju gärna gå till botten med saker. Jag vill att beslut som fattas ska ha fullföljdsbeskrivningar. Inte att man fattar ett beslut för dagen för att kanske plocka en poäng eller det här lyckades jag, men det är inte frågan om jag, det är frågan om vi. Och det är inte frågan om att man ska fatta beslut heller som visar sig sen i kombination med andra saker blir rena knaset. Utan man måste tänka efter före, det är ganska viktigt tycker jag. Man måste med många på tåget. Jag tycker om att ha perspektivet då, vad hände då? Var är vi nu? Vart ska vi? Tänker ofta på det, för att vet man inte var man var och var man är, så är det väldigt svårt att veta vart man ska. Då har man förmodligen bara köpt någon annans idé om vart man ska, och det är inte så där riktigt grundläggande tycker jag. Vad tycker du är extra viktigt här ute då, där du bor? Här ute, som i hela Sverige faktiskt, så är ju Centerpartiet väldigt viktigt med just sin beskrivning av en närodlad politik. Och närodlat, det är ju precis där vi är, men där var och en är, tillsammans så är vi Sverige. Och stad och land är två faktorer som är absolut ömsesidigt beroende av varandra, och det måste man inse här och på alla andra små lokala samhällen. Småföretagandet, om man ska ha landsbygden att leva och kunna vara till nytta för staden och vice versa, så måste man stötta småföretagandet på landsbygden. Och det gör man ju på många olika sätt. Bland annat är det viktigt, och det märker vi här, att kunna erbjuda kompetensbredd i vårt företag. Och med kompetensbredd menar jag så även uppskattningen av de enklare jobben och de som vill ha dem en stund i sitt liv för att gå vidare sen. Där vi får vara med och lära upp någon som kan göra något annat sen, som jag upptäcker att det passar för. Problemet är ju när de jobben inte finns. Hur ska man då hitta rätt när man är ung? När man tillfälligt är arbetslös och inte vill vara det. Så det finns ett starkt socialt ansvar också i att vara företagare, både i stan och på landet. Det skiljer inte så mycket från var man bor egentligen. Det är samma princip oavsett, så kan man säga. Faktiskt tror jag det. Alltså jag tror också att människor som nu är födda här, de värnar sin hembygd. Det gör alla andra också som flyttar hit efter ett tag, när man har tagit till sig i sitt hjärta att det här är mitt hem, min hembygd. Och vill man då vara kvar, vill man settle down någonstans, så är det ju viktigt att det finns en skola för barnen, att det finns vägar att åka på, att det finns ett närsamhälle som fungerar för mig. Mm. Ja, men det tror jag är jätteviktigt. Har du någon favoritfråga då som är extra viktig i valet? Du får välja en. Ja, det har jag faktiskt, för att jag tror att samverkan är en väldigt viktigt ord för mig. Oavsett om det är som privatperson eller om det är som företagare. Jag tror absolut inte att man ska vara rädd för att samarbeta.
arbetare som är sina konkurrenter. Och vad gör man då? Talar de för alla andra vad de ska göra? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det viktiga är att jag själv är en god förebild. Visar hur man faktiskt gör. Jag säger ofta till våra medarbetare att jag vill ha beröm, jag får aldrig beröm. Eller vad det nu är. Så det finns bara ett sätt. Det är att själv berömma. Vill jag att ett företag ska samarbeta eller företaget ska samarbeta så måste jag själv börja göra det. Jag måste låna ut mina saker. Jag måste tala väl om dem. Jag måste vilja att det ska gå bra för dem. Ja, men bra sammanfattning. Samverkan, mer samverkan. Fram till och efter valet då. Ja, tack så jättemycket för det. Vi hoppas att ni har hängt med hela dagen och det går ju självklart att titta om på alla videor som man vill det.